Coming round. Every now and then I get a little bit tired of listening to the sound of my tears. Every now and then I get a little bit nervous that the best of all the years have gone by. Every now and then I get a little bit terrified, and then I see the look in your eyes. Laila. Josefin, den här låten passade dig från början till slut. Du gjorde ett superbra jobb och det märks att du älskar låten, för du lyckades verkligen förmedla de känslorna. Jag tror att alla där hemma träffades rätt i hjärtat. Tack. Förra gången du körde en Bonnie Tyler-låt så var det ju världens succé. Så gör du igen. That's it. Ja. Personligen så har jag aldrig gillat den här låten förrän nu. Och det var otroligt kul att få vara här ikväll, och Molly öppnade med puker och trumpeter, och du gör ett riktigt snyggt avslut på den här rockkvällen. Tack. Tack så jättemycket.